Okej, idag är det fredag. Och idag är det fredag. Nu ska vi ha möte med Roger. Rogers revy. Ja. Ja, sen ska vi ta på lite aktiviteter. Och sen är det lunch. Och sen så ska vi repa med bandet. Och så är vi lite lediga och sånt där. Ska vi sen bada lite? Bada kanske i havet. Klockan 6 är det barnmöte igen. Och sen klockan 21, då är det barnmöte för Umos. Visste ni det? Nej, nej, faktiskt inte. Nej. Vi firar 25 år i Youngsters. Det firar vi lite med ett barnmöte för ungdomar. Häng med! Ska vi se här. God dag. Vad heter du? Det var trevligt att göra. Jättebra. Nu ska vi se kännare. Ska vi se. Och här är mitt favoritcafé. Och här var nästan fullt idag. Så jag kan klättra över här för att olika saker då. Man får koppla in den här i en sladd. Så ja. Sen har jag min datamaskin. Jo, jag får ju berätta det. Hej. Jag heter Roger Blixt. Jag är professor i väldigt svåra saker. Jesus vill ju prisa dig. Jesus vill min ära dig. Jesus vill ju prisa dig. Jesus vill min ära dig. Du ska vara i centrum. Ingen får ta din plats. Du ska vara i centrum. Vad gör vi nu? Just nu pysslar vi lite. Snyggt, precis som den luftballongen. Tagning 3. Hej allihopa! Nu har vi precis varit och pysslat. Ja, och nu ska vi äta lunch. Mm-hmm. 3, 2, 1. Ja. Oj, hello. Här var mat. Nu ska vi spana in wasbordet. Titta. Här finns grejer. Och så kan man köpa linne och t-shirts. Och massa andra grejer. Wow. Nathan, vad har vi gjort nu? Vi har spelat för de yngsta. De yngsta, ja. Ja, de yngsta. Och nu så ska vi, ungefär en halvtimme, så ska vi spela för ungdomsoas. Exakt. Kul, är du taggad? Ja. Du ska ju rappa. Mm. Hur känns det? Nervös. Du är nervös? Mm. Mm, fattar. Men det kommer att gå bra. Ja.
Berätta för mig. Mm. Vad har hänt? Nathan berättade lite innan. Vi har lite filer, eller lite klipp just här innan. Men nu, Hanna, vill vi höra din röst. Vill vi det, verkligen? Är du säker? Ja! Vi har haft ett barnmöte. Vänta. Och vi har haft ett ungdomsmöte. Så vi har rockat på hela kvällen. Och ja, jag är helt slut. Jag kan inte röra mig mer. Mm. Och nu ska vi sova. Och nu ska vi sova. Så vi säger hej. Tack för att ni har tittat. Tack för att ni har tittat. Woo!